År 1222 fick dominikanermunkarna från Lübeck tillstånd av den danske kungen Valdemar Seier att ta virke ur de kungliga skogarna till en fyrbåk eller ett sjömärke på Falsterbonäsets yttersta spets. Det svaga fyrljuset från elden var, trots sin ringa räckvidd, av oerhört stor betydelse för handelsskeppen och fiskebåtarna som kom från tyska Östersjökusten och de danska öarna. Under 1500-talet noteras sedan inte någon fyrverksamhet. Men 1627 återuppväcktes fyrplatsen. På order av Kristian den fjärde uppsattes en koleldad vippfyr där bränslet kom från Skånes eget stenkolsdistrikt vid Höganäs. Den fyren fanns kvar till 1796 då kolelden på det nyuppförda fyrtornet tändes i september. Efter flera moderniseringar fortsatte fyren sedan med allt starkare ljus sin tjänst fram till 1990 då den togs ur bruk och utgick ur fyrlistan. Men den 4 maj 1993 tändes den igen sedan den övertagits av Vellinge kommun och sedan dess lyser den med en 40 watts turistlampa.